Mun mielestä Pietarsaari on todella hieno paikka. Että tää on niinku lämmin ja kaunis kaupunki. Eli täällä on paljon ihania ihmisiä ja paljon mahdollisuuksia niinku työntekijöille. Että paljon hyviä ja hienoja yrityksiä täällä on. Det som är speciellt med Jakobstadsregionen så det är ju helt klart driftiga människor. Och känslan för det här företagandet så är stark här. Kulturellt finns det ju hur mycket som helst. Utbudet är faktiskt enormt i den här stan. Sen har vi naturen är väldigt när. AIPlla on rekrytointitarve 300 henkilöstöä tulevien vuosien aikana. Tervetuloa Alholmenin teollisuuspuistoon ja opastetulle bussikierrokselle. Tror det är jättebra att bo här för att det finns ju så mycket möjligheter och speciellt på arbetslivet så älskar jag just det här att man kan jobba som jag gör för en internationell företag. Jakobstadsregionen växer. Det är inte många regionstäder i Finland som gör det just nu. Vi vet att våra företag utvecklas, det kommer nya och de behöver mer arbetskraft än vad vi har. Mä väitän kyllä, että tää on rekrytapahtumista lämmin henkisin, missä on käynyt hyvä fiilis. Täytyy sanoa, että kannatti tulla.